Let's go on the Wild River Ride. Olivia and Fraser are on Brighton Pier with Karen and Neil, their new friends from New Zealand. Olivia och Fraser är på Brighton Pier med Karen och Neil, deras nya vänner från Nya Zeeland. What a view! The pier is amazing! Yeah, the original pier is over 100 years old. It's very famous. Åh, vilken utsikt! Piren är fantastisk. Vackert. Ja, originalpiren är över 100 år gammal. Den är väldigt känd. There's loads to do. It's got ride and amusement arcades. And food. Det finns massor, mängder att göra. Det finns karuseller och arcades, alltså ställen man kan spela spel och så vidare. And food. Do you want another ice cream, Fraser? Very funny. Vill du ha en till glass, Fraser? Väldigt roligt. Let's go on the dodgems. I love those. Låt oss åka på radiobilarna. Jag älskar dem. No, they are boring. Let's go on the wild river ride. Nej, de är tråkiga. Låt oss gå på vilda floden och turen. What do you want to do? How about the fun palace? I love the video driver games. But we need change. Vad vill ni göra? Vad sägs om att gå till skojpalatset eller roliga palatset? Jag älskar köra bil på videospel. Men vi behöver växel. It's okay. We've got change. I've got lots of 20s and some pound coins. Have you got any 50s, Fraser? Det är okej. Vi har växel. Jag har många av 20 centare. Jag har många 20 centare. Många. Och några pund mynt. Har du några 50 pence, Fraser? Det är vissa mynt som man har. Nope. And can I have a donut, Olivia? I'm starving. Nej, kan jag få en munk, Olivia? Jag är svälter. Typical, Fraser is always hungry. He's got a sweet tooth and never has any money. How much are they? Typiskt, Fraser är alltid hungrig. Han har en söt tand, alltså han är sötsugen. Och aldrig har några pengar. Hur mycket kostar de? They are 150 each, or 5. For a fiver. De kostar 1,50 styck. Eller 5 för en femma. Can we also get some souvenirs here? Kan vi alltså också få köpa några souvenirer här? Yes, but I recommend the lanes. It's really cool place with nice little shops and cafes. You can buy all sorts of things there. For an example, pictures, jewelry and t-shirts. Ja, men jag rekommenderar The Lanes. Det är ett verkligt coolt ställe med trevliga små affärer och kaféer. Du kan köpa alla sorters saker där. Till exempel bilder, juveler och t-shirtar. Why don't you and Karen go? I hate shopping. I'll show Neil the super booster. Varför så går inte du och Karen? Jag hatar shopping. Jag visar Neil the super booster. Det är väl någon karusell, något slag. Okay, but don't forget we have to go to the supermarket later. Come on Karen, let's go. Okay, men glöm inte att vi måste gå till affären, supermarketen senare. Kom igen Karen, låt oss gå. Okay, see you later boys, have fun. Okay, se er senare killar. Ha roligt. Okay, bye. Okay, hej då.